Hej, mor, ja. Mor, mor, mor. Hej, ja, tja. Köttfärspirog. Utskottsledamot. Väldigt bra svenska. Tack. Ja. Vilken skulle ni helst vilja ligga med av de här? Det är hon. Ja. För att hon är den enaste damen. Alltså Victoria, men det är... Mm. Jo, men det som är kul med att ligga med Victoria... Ja. Det är ju att det lagar ju lite sån. Ja, men samtidigt så är det lite sån... Alltså, du vill ju få ett passe. Du vill ju få ett massa passe på det för Globen, sant? Mm. Ja. Knulla prinsess, nu är de klara för Globen. Här är de, det är ju kul. Jag skulle klart att laga pass utan att det här får sig mest. De kanske lagar passförslag varje gång hon ligger med någon. Men du, hör då. Jag tänker att du, här är det liksom, det är obvious. Men du prövar att laga en sån, ja men jag går inte för det obviouset. Nej, alltså, det är bara sån, det är en tyngre jobb. Men passemässigt. Cut the crap. Avkastningsmässigt. Mm. Vilken gentleman du är. Tack. Mm. Vem av de här skulle ni helst skriva en låt till, en sång? Till? Till. Om eller till. Eller om kanske. Det är ju kul att skriva kanske om alla ambitioner. Jag tycker det är innehållsrikt liv detta här. Mm. Hur hade den hett? Pau? Pau. Pau. Hur hade den låtit? Det klingar fint dag. Mm. Pau, pau, pau. Pau, pau, pau. Jag hade drömmar. Pau, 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 pau. Det är en kort sång. Pau, pau. Pau, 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 pau. Varför heter hon Pau? Varför? Hon heter Paulina. Men Lina, det blir för jävla långt i den Lina-skiten. Jag bara kör Pau. Pau. Pau, pau. Hon bloggar ju också. Ah, ja, okej. Okay. Ja, ja. Väldigt känd. Hon var ju känd innan hon började i Paradise Hotel. Okay. Ja. Det var väldigt överraskande. Mm.